språkkrav i till exempel välfärden har ju lyfts fram som en lösning. Men du har ju frågasatt om det räcker. Vad menar du med det? Jag har besökt ganska många kommuner som har tittat på det här med att införa språktest. Men det är inte så lätt i och med att språktester är ju bara ett standardtest. Det man vill åt är ju att stärka språkkunskaperna hos alla de som jobbar i välfärden. Och det kräver enorma utbildningsinsatser. Här i Järva där vi har varit idag så ser vi hur man jobbar med språkintegration i förskolan hos personalen. Hur mycket man måste stärka utbildningsförutsättningarna för att den som jobbar i välfärden ska kunna lämna sin arbetsplats, gå på en språkutbildning, komma tillbaka till arbetsplatsen. Och det handlar också om inkomst hos dem som jobbar i välfärden. Så att det här med att bara införa språktest, det ligger väldigt mycket mer i det arbetet som ska till om vi ska få fler att kunna behärska det svenska språket inom välfärden om man jobbar där. Och ditt eget parti, Socialdemokraterna, har styrt väldigt många år i Sverige. Vilken skuld har socialdemokratin för hur utvecklingen har blivit? Jag skulle vilja påstå att alla politiska partier har en enorm skuld i den segregationsutveckling vi ser av Sverige idag. Låginkomsttagare bor koncentrerat i vissa bostadsområden och höginkomsttagare bor i andra områden. Och mycket av det vi ser har skett i Sverige sedan 1990 till idag är ju att låginkomsttagare har dessvärre också utländskt påbrå. För att bryta den här segregationen måste enorma insatser till. Inte minst måste skolan adresseras. Alltså den här marknadsskolan spär bara på den språkliga, kulturella och etniska segregationen i Sverige. Så vi bär en skuld, men det gör alla andra partier också. Idag ser jag ingenting från den här regeringen i vart fall vad gäller att vilja göra någonting åt segregationen. Man sänker skatt för höginkomsttagare, man gör ingenting åt marknadsskolan och dessutom så vidtar man reformer som bara har en ytlig inverkan på segregationen. Det måste till enorma insatser i välfärden och för att bryta ojämlikhetsutvecklingen om man faktiskt vill beblanda befolkningen.